Nämen, tjena, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute i världen, för att det mår så helt enkelt. Ja, vad har ni gjort då och hur mår ni förresten? För ni skriver i kommentarsfältet. I dagens video så ska jag säga grattis till de som har närmast helt enkelt. Och idag är det faktiskt söndagen den 21 januari 2024 i vecka 3. Så då är det två stycken som namnsdag på kanalen idag helt enkelt och namnsdag idag. Den första heter Agnes. Grattis Agnes på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Och känner mig att Agnes får en jättegärna skicka iväg en hälsning till den personen idag också helt enkelt. Andra personen heter Agneta. Grattis Agneta på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Och känner mig att Agneta så får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till den personen också helt enkelt. Det här var allt med snabba video. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera och subscribe på min YouTube-kanal. Så syns vi i nästa video. Ciao, ciao.